Välkommen till Damu Import och Export AB. Vi har ett stort sortiment av folieballonger som till exempel figurer, motiv, mini samt mikroballonger med tillbehör. Vi har magicballonger för tillverkning av figurballonger och erbjuder fotoballonger på 18 samt 28 cm. Inom kort kommer du även kunna beställa fotoballonger på hela 82 cm. Vi kan också erbjuda reklamtryck på folie samt gummiballonger. Välkommen in på www.damuimportexport.com och se vad vi har att erbjuda. Du når oss på 08 94 35 94 eller via mail damu.import@swipnet.se. Välkommen!